till gudstjänsten här, sommarsöndagen. Staffan Moberg heter jag, en av pastorerna här i församlingen, kommer att leda mötet. Idag kommer vi också ha glädjen att lyssna till Pelle Hornberg, som är församlingsmedlem sedan många år, tillsammans med sin familj, men jag återkommer till det senare. Men så här i början på den här gudstjänsten vill jag hälsa dig välkommen, och också dig som är med via nätet. Alla ska känna sig gott och varmt välkomna. Jag vill börja med att läsa ett ord från Matteus evangelium. Ett tämligen tillnyktrande ord. Och det är så med Jesus. Han säger inte saker bara för att det ska låta fint. Han säger saker för att han menar det. Så låt oss bara öppna våra hjärtan och lyssna till det som är textläsningen för nu då. Matteus evangeliet 16 kapitel, vers 24 till vers 27. Jesus sa till sina lärjungar: om någon vill följa mig ska han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. Den som vill rädda sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv för min skull ska vinna det. För vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Eller vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Människosonen ska komma i sin fars härlighet med sina änglar. Och då ska han löna var och en efter hans gärningar. Så lyder Herrens ord. Amen. Låt oss stå upp tillsammans och så lovprisar vi Herren. Yeah.
Thank you.
oss att inte hålla något tillbaka från dig. För du förtjänar av hela våra liv. Du förtjänar allt. Du förtjänar allt. Du förtjänar allt. Jesus.
Halleluja. Herre, vi tackar dig för att vi får komma till dig. Vi har lovprisat ditt namn, Herre. Vi tackar dig att där ditt namn blir upphöjt, det drar du människor till dig själv, Herre. Så vi vill bara komma nära dig. Vi vill leva nära dig den här dagen, Herre. Och vi tackar dig, Herre, för det som vi står i nu och för det som ligger framför om bara en och en halv vecka. Nämligen vår Europakonferens. Och Herre, vi lyfter upp Europakonferensen. Vi vet att den har betytt oerhört mycket för så många människor under alla de år som den har pågått år efter år. Och Herre, vi vill be för den här Europakonferensen, den 40:e i raden. Och vi tackar dig för att du har varit trofast mot oss. I 40 år har vi kunnat haft en konferens som har påverkat människor, förändrat, inte bara individer, utan hela samhällen. Hela länder har vi fått vara med och hjälpa att gå i en annan riktning, Herre, genom det du har gjort där. Och nu lyfter vi upp den här årets Europakonferens. Bara ber att du med din ande ska vara så närvarande. Att du med din kraft ska vara verksam. Att du med din ande ska tala till oss, Herre. Tala till oss det vi behöver av utläggning och uppenbarelse av ditt ord. Tala till oss det vi behöver av proklamation, Herre. Av profetiska ord, Herre. Tala till oss, Herre, det vi behöver inför framtiden, inför nutiden. Herre, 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 vi tackar dig. Vi är fyllda av tacksamhet över den du är och det du har gjort. Men vi ser fram emot att du säger att du har förberett på att göra någonting nytt, Herre. Och hela tiden så gör du någonting nytt, Herre. Din nåd är ny varje morgon. Och vi ber att din nåd ska vara ny över den här konferensen, Herre. Att det ska vara ett nytt mått av nåd som öppnas och ges till den här konferensen. Till de som kommer hit, Herre. Ett nytt mått av nåd som kommer av utrustning från den helige ande som ska komma över oss, Herre. Ett nytt mått av nåd vad gäller kallelsen, din vilja och plan. Ett nytt mått av nåd vad gäller inriktning och tydlighet för framtiden. Ett nytt mått av nåd vad gäller tro för att ta nya steg. Tro för att gå framåt. Tro för att bryta ny mark. Tro för att ta tillbaks det som är förlorat. Tro för att rycka bytet ur fiendens händer, Herre. Tro för att slå ner drakar och mörka krafter, Herre. Tro för att resa upp korsets baner över hela vårt land, över hela vår kontinent, över hela vår värld. Tro för att gå i ditt namn och bryta ner mörkrets fästen och bryta sönder tankebyggnader och öppna vägen för din ande att komma med liv och övernog, Herre. Tro och nåd för en ny tid, Fader. Kom helige ande, kom helige ande. Vi behöver dig. Vi ber, kom helige ande. Du som är livets ande, du som skapar där det inte finns någonting. Du som öppnar det som är stängt. Du som ger kraft åt det som är svagt. Du som fyller det som är tomt. Kom helige ande med liv, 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 liv. Under den här konferensen, kom och låt dig förmedla liv in i hela Kristi kropp i vårt land, Herre. Herre, vi behöver att liksom i början, du skapade den första människan. Och det var en skapad människa, den fanns där. Men det var inte det liv som skulle vara det. Men då blåste din ande, livsande in i näsborrarna. Och det blev en levande varelse, en levande själ. Kom Herre, över Kristi kropp i Sverige också. Och blås nytt liv in oss, Herre. Blås ny styrka. Blås ny förmåga att resa sig och förvalta den lustgård som du har gett oss. Förvalta det mandat du har gett oss. Förvalta det land du lägger framför oss, Herre. Förvalta alla de människor som vi kommer i kontakt med. Tack Herre Jesus. Tack Herre Jesus. Så kom helige ande och låt din vilja ske. Låt ditt rike komma. Låt ditt namn bli upphöjt. Låt din härlighet komma. Låt din kraft få flöda. Låt din nåd få rena. Låt din godhet och rättfärdighet upprätta människor. Kalla människor. Sätta människor på plats i sin funktion, Fader. Vi tackar dig, Fader. Herre, Herre, detta kan inte vi åstadkomma. Hur duktiga vi än kan vara, hur organiserade vi än kan vara, Herre. Vi har inte en chans att göra detta. Men vi vänder våra blickar, lyfter dem till dig och säger, Herre, bara du
kan vara Herren herden som leder oss på bet. Bara du kan vara Herren stridsmannen som leder oss ut på nya slagfält, Herre. Bara du kan vara Herren läkaren som botar varje sjuk och upprättar varje nedbruten. Bara du är Herren befriaren som bryter ok och befriar från mörker på olika sätt, Herre. Bara du kan det. Och Herre, i detta också, när vi ber för konferensen, så ber vi också för de här människorna som lämnat in sina bönämnen här, Fader. Fader, vi ber för dessa människor, Fader. Vi ber för den kvinnan som har strupcancer. Kom, helige Ande, med läkedom och låt den här strupen och hela hennes kropp bli fullständigt botad i Jesu Kristi namn, Herre. Kira Macharabara, vi ber också för den mannen som har spridning av cancern och läkarna har gett upp hoppet. Men du är hoppets Gud. Du, Herre, är den som i hopplöshet kan komma med hopp och liv, Herre. Så vi ber för honom om ett ingripande från himlen, Fader. Och Fader, vi ber också för andra som är sjuka och som kämpar med sjukdom. Vi ber att du ska komma med din ande och bara låta det flöda liv in i deras kroppar, in i deras själar, Herre. Vi ber också för den här unga pappan som redan i ung ålder är utbränd. Men Herre, du ser honom inte som utbränd. Du ser honom som en möjlighet att fylla med din kraft och lyfta honom tillbaka in i livet igen, Herre. Ja, Fader, vi tackar dig. Vi ber också, Fader, för den operationen av Britt-Marie som ska operera ett öga. Ser inget på det andra ögat. Och vi ber att det här ögat nu som ska opereras den 7 augusti ska bli en lyckad operation. Att du ska låta välsignelse komma. Och det öga som är kvar här, låt henne se väl med det efter operationen i Jesu Kristi namn, Fader. Ja, vi tackar dig. Vi tackar att du är den som befriar också från droger och annat sånt. När mannen, 56-årig mannen som är fast i droger, kom, Herre. Och låt hans återstående 20-30 år, Herre, här i livet vara drogfria år. Tackar dig att du kan göra och du vill göra detta. I Jesu Kristi namn. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Jag såg att söndagsskylten har redan varit uppe, så om det fortfarande är någon förälder här med sitt barn så kan du gå ut dit. Sen skulle jag bara uppmuntra, inte minst dig som är förälder, men alla att ta en titt, gå en sväng så där, för det händer något fantastiskt på väggarna ute i korridoren. Hela Bibeln håller på att manifestera sig där. Jag säger inget mer. Lite pålysningar då. Först vill jag introducera dagens talare, Pelle Hånberg. En kär broder, mångårig församlingsmedlem tillsammans med sin familj. Hans jobbuppdrag är tränare. Och jag tror du kommer att uppfatta det i samband med predikan här idag. Inte det att vi ska ha ett workout här idag. Men du kommer att få någonting. Jag är övertygad om att du får någonting från här idag. Så välkommen, Pelle. Vi ser fram emot att du ska dela det som Herren har lagt på ditt hjärta. Vad beträffande nästa söndag så har vi inte en klockan 10 eller klockan 11 gudstjänst, alltså förmiddagsgudstjänst som vi brukar ha, utan vi har en kvällsgudstjänst klockan 18 här i kyrksalen. Och det är för att vi kombinerar gudstjänst och medarbetarsamling inför konferensen. Så vi ska ha en gudstjänst, men i samband med den kommer det också finnas möjlighet att sen möta någon ledare för någon grupp som du kan tänkas eller vill vara med och hjälpa till. Och jag skulle verkligen uppmuntra dig och alla att verkligen tänka så här: okej, kan jag vara med och göra någonting under den här konferensen? För vi behöver varandra, vi behöver ta tag tillsammans. Och det har vi sett under åren. Enade vi stå, söndade vi falla. Alltså om inte vi ställer upp så blir det inte så mycket. Men om vi alla drar vårt strå till stacken, då blir det någonting underbart som kan ske genom det. Och inte det att du ska slita liksom från tisdag förmiddag då, inför konferensen, och så slita och så ser det ut som ett nytvättat vitt lakan i ansiktet efter konferensen. Det är inte så det ska vara, utan vi alla gör någonting. Och då ska vi se att då blir det en berikande konferens, samtidigt som vi vara med och välsigna andra med det. En sak som behövs, sådär, direkt kan jag pålysa från vår internationella avdelning, det är att det kommer flera pastorspar från Ukraina som behöver boende. Och om du har möjlighet att upplåta ett rum med en eller två sängar då, så är du varmt välkommen att göra det. Och då skriver du till info@livetsord.se.
alltså livets ord vanliga infomail, och så kommer det att skickas till ansvarig som kontaktar dig något senare. Bra. Jag tror jag fick med mig allt. Ja. Utgångspunkten för vår frälsning är Guds kärlek. Eller hur? Vad säger Jesus i Johannes 3:16? Och det här är ett bibelord som jag tror alla kan eller alla borde kunna. Ty så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv. Så älskade Gud världen, han vill att hela världen skulle få evigt liv. Han har inte anseende till personen, han tycker inte bättre om en och sämre om en annan. Han älskar alla. Men sen vet vi också att Bibeln säger många är kallade men få är utvalda. Och hur kan det vara då? Man tänker så, okej, finns det liksom, det går ut en allmän kallelse. Och sen är Gud lite sådär, sitter framför det, ja, gjorde jag rätt som kallar dem där? Nej, vi sållar lite i leden här, den får komma och den får komma, nej. Utan utväljelsen i det här sammanhanget utgår ju från att vi själva gensvarar. Eller hur? Gud vet ju naturligtvis i förväg vem som kommer att gensvara. Men kärleken gäller alla och kallelsen går ut till de många. Men den som gensvarar får uppleva hans kallelses förverkligande, hans utväljandes förverkligande. Och sen säger Jesus så här i Matteus 6:33. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska allt det andra tillfalla er. Så vad är det här för någonting? Jo, men det är ju att det han säger, att när vi, om vi ska gensvara på Guds kärlek, så gör vi det genom att vända oss till Gud och söka hans vilja, hans rike. Och när vi gör det så lovar Jesus att allt det andra ska tillfalla oss. Vad är det som ska tillfalla oss? Ja, bland annat löftena som han ger, deras uppfullbordan. Men det händer inte om inte vi gensvarar. Kärleken finns där, löftena finns där, kallelsen finns där. Men bara den som gensvarar får uppleva det. Så det här är också någonting vad gäller vår ekonomi. Om vi vill uppleva löftena i Guds ord vad gäller ekonomisk välsignelse, så måste vi också gensvara. Och vårt gensvar är ju alltid mindre än det Gud gör i sin tur. Men ett av gensvaren säger bland annat i Malaki att vi ska ge tionde. Och sen säger han också offergåvor. Och om vi först gör det med våra pengar, avskiljer en relativt liten del ändå och ger till honom och hans syften det som han gör, då har han sagt att allt det andra, löftena ska också fullbordas vad gäller det området. Så därför vill jag bara uppmuntra dig att systematiskt söka Guds vilja först. Systematiskt varje dag ta en stund och be. Systematiskt varje dag läsa ordet. Systematiskt också vad gäller pengar. Ta den del som är som tiondedelen och ge den. Och när Gud manar, offergåvor. Därför att det systematiska är det som hela tiden kan växa. Ska jag växa med relation till Gud, så behöver jag systematiskt ge utrymme för honom i mitt liv. Hur gör jag det? Jag vänder mig till honom. Jag söker honom. Jag öppnar, jag ger tid och uppmärksamhet till honom. Och då märker jag, verkar han vara mer närvarande. Är det inte så? Då märker man mer hur han agerar och gör saker i ens liv. Detsamma gäller ekonomin, detsamma gäller andra områden. Så låt oss göra vad Herren säger. Låt oss söka Guds rike först. Och så förvänta oss att det han lovar är på väg. Det kommer att hända. Därför att vi gensvarar först och främst på hans kärlek. Men hans kärleksgensvar från oss är ju att vi vänder oss till honom och vill göra det han vill att vi ska göra. Amen. Herre, vi tackar dig att du i din otroliga oerhörda kärlek kom själv och visade vem Gud är. Du kom själv och gav allt det du kunde.
Du gav fullheten av din tid. Du gav fullheten av din uppmärksamhet. Du gav fullheten av din kärlek. Dels till de människor du mötte under din vandring här på jorden. Men sen också i det att du valde att för att fullkomna Guds rikes väg in i mänskligheten. Så gav du ditt eget liv, Herre. I en fruktansvärd, plågsam död. Men du gjorde det för att du ville låta din kärlek öppnas för alla människor. Och nu ber vi, Herre, att du ska låta den kärleken landa i våra hjärtan. Och det ska bli ett gensvar. Tack, Herre, att också vi får gensvara på ett så praktiskt sätt som att vi kan ge av vår ekonomi. Och vi tackar dig att det inte är något du kräver av oss. Men om vi vill se dina löften fullbordas mer och mer i våra liv, så är det ett av gensvaren. Tack, Herre. Kom och välsigna var och en. Kom och välsigna varje givare. I Jesu Kristi namn. Amen. Då kan du ge via Swish. Får se om det kommer upp någonting. Alternativt, om du har kontanter så finns det kollekthinkar vid utgångarna. Du kan ge det. Så, Guds välsignelse. Tack så mycket. Och efter kollekten och efter lovsång så kommer Pelle upp och delar ordet med oss. Gåva, så får vi bara gensvara Guds vilja att möta oss den här morgonen. Han vill möta dig, han vill träffa ditt hjärta, han vill förvandla dig. Och vi får bara lyfta upp honom, hur värdig han är. Och tacka honom för det som han har gjort. Jesus, tack för korset. Tack för att du gav ditt liv, att du tog min synd och skam, och att du vann förlåtelse för mig. Jesus, tack för blodet.
Ja, Herre, vi tackar dig. Bara prisar den här morgonen, tackar dig för att du är värdig. Du är värdig allt vårt lov. Tackar dig, Fader, för att du har gjort så mycket i våra liv, Herre. Vi är så tacksamma den här morgonen. Låt oss aldrig tappa tacksamheten. Herre, jag tackar dig för att du har gjort i mitt liv. Och det vill jag berätta idag. Men Herre, jag tackar dig för var och en som har kommit idag, var och en som lyssnar, ser på nätet. Att du ska röra vid någon människa. För det du har lagt på mitt hjärta, Herre. Tack för att vi får komma idag. Tack att vi har mat, kläder, ett hus att bo i. Tack, Fader, för att allt du har gett oss. Det är så mycket som vi tänker som vi inte har, men vi har ju fått så mycket, Herre. Tack, Jesus. Tack för att du hjälper oss varje dag. Tack för att du kommer med din nåd, Herre. Din nåd är ju helt fantastisk. Din nåd, Herre. En gammal översättning säger att din nåd jagar oss. Tack för din nåd, Herre. Därför kan vi stå här idag. Och vi är ju dina barn, Herre. Och du coachar oss, du hjälper oss varje dag. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. För att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Andra Petrus brev säger att Herren vill inte att någon ska gå förlorad. Hans vilja att ingen ska gå förlorad. Flera bibelställen säger att han vill inte att en enda stad, den små, ska gå förlorad. Har vi samma attityd? Vem ska göra jobbet? Är det pastorn? Är vi lika motiverade? Är vi lika desperata som han? Eller har vi tappat lite? Livets omständigheter, livets goda sidor har varit så goda mot så att vi kanske tappar den där hungern, det där drive, det där drivet att göra hans vilja. Ja, men det gör Sebastian Staxet, eller det gör Carl Gustav, eller Staffan, eller Urban, eller någon annan. Någon annan, det är du. Du och jag får vara med i hans lag. Är inte det fantastiskt? Jag tänker på den lilla berättelsen om pojken som, den har ni hört, men pojken som ville lära sig fiska. Du får sitta ner. Han som ville, du kan fortsätta spela lite. Han som ville lära sig fiska. Han hade sin farfar, och jag är också farfar. Jag har precis börjat min farfars tid. Han sa, farfar, kan du lära mig, jag vill fiska, farfar. Kan du lära mig fiska? För farfar var duktig. Kan du lära mig, farfar, att fiska? Jag vill fiska. Och farfar, nej, vänta lite. Och han tjatar till slut. Okej, sa farfar. Vi åker ut. De rådde ut i ekan och så var de där ute. Och så bad farfar pojken att titta ut lite över vattnet. Och pojken tittade ut över vattnet. Och han tittade ner och farfar tog han i nacken. Och så tryckte han ner huvudet under vattnet. Och så tog han upp. Vad gör du, farfar? Bor ner igen. Vad gör du, farfar? Och farfar sa, när du är lika motiverad som du är när du, att du vill ha luft att kunna lära dig fiska, den dagen ska jag lära dig fiska. Hur motiverade är vi? Jag talar till mig själv idag, men du får gärna lyssna. Hur motiverade är vi? Hur motiverade är jag? Att göra det som han har kallat oss att göra. Nej, men det var då. Det var när vi gick bibelskolan. Eller, det var då. Nu är det en ny säsong i livet. Men du lever ju. Finns det tid, finns det hopp, sa någon gammal hockeyledare. När Sverige låg under med 13-1 mot ryssarna.
med 2 minuter kvar. Så det är egentligen en attityd, det är disciplin, det är överlåtelse, det är hunger efter väckelse. Är det inte det? Jag känner själv att jag har tappat liksom. Är det okej om det blir känsligt idag från min sida? Är det okej? Ja, okej. Jag blev ledd förra året att läsa en gammal bok som jag läst tidigare. Det var ju om han som stack till djungeln, Bruce Olson. Var liksom återuppliva såna här saker. Vilken överlåtelse, vilken hängivenhet. Och hur många chanser hade han inte att ge upp när det var tufft. Nästa bok som jag håller på att läsa nu, det är Hunger efter väckelse. Där man berättar om Pensacola. Jag hade läst den. Jag sålde böckerna tidigare. Jag jobbar ju här. Har vi hungern? Eller har vi mättat oss med livets goda? Mätta hockeyspelare, det är ingenting jag vill ha i mitt lag. Jag vill ha hungriga spelare. Och då spelar åldern ingen roll. För det är attityden man är ute efter. Hjärtat. Ja, här är jag. Pelle Holmberg heter jag. För de som inte har känt mig, jag har varit med här i 30 år i år. Jag och min fru, min familj. Och den var ju inte lika stor när vi kom, men den har blivit större. Vi är ju så där, vi tror ju på varje ord. Så att i början av Bibeln står att man ska föröka sig, och det gjorde vi. Vi har 7 pojkar. Jag tror att... jag tror att vi har 3 stycken här idag. Ja, där är de. Det fattas 2. Jo, och det är lite barnbarn och svärdöttrar med också. Så det var för 3 veckor sedan. Vi fick inte med alla, det är ju inte lätt. När någon bor i andra delar av världen och så. Men vi fick upp lite. Fantastisk familj, jag älskar min familj. Ja, de är härliga. Fantastiskt. För 3 veckor sedan så fick jag ett mail, eller ett sms tror jag var. Jag kommer inte riktigt ihåg. Från Julia Winberg. Jag är med i gruppen för de, jag vet inte vad ni kallar det, prediko, jag vet inte. Som sköter om vilka som ska predika. Och vi tänkte att du kunde predika. Och jag tänkte, ska jag predika? Vad ska jag säga? Ja, nu sitter du där och du tycker det är spännande att lyssna på en annan röst, eller hur? Men om du stod här, vad skulle du säga? Hur skulle du må de här 3 veckorna innan? Hockeymatcher, det är lugnt liksom, det, eller det är det inte, men det har jag gjort många år och pratat ju för, ja, det är tv-intervjuer och det är mycket sånt där som man får göra, och det är inför laget, så det är väl en, jag vet inte, men kanske 150-200 gånger per år som man på något sätt står och håller i mick och man pratar sådär och förbereder sig och allt, men det här är lite annorlunda. Så när frågan kom så kände jag dels så har jag respekt för det här. Och respekt för dig, respekt för Gud naturligtvis, men för hans det här och för dig. Så att jag kände nästan att, nej. Så jag sa, så vi gick ut och hade en morgonpromenad, jag och min fru som vi brukar ha. Och jag kände bara, nej, jag är inte värdig. Det har inte du känt, men jag kände det. Och då sa hon så här, ja men då kan ju ingen predika. Och det löste mig. Och då tänkte jag, jag kör. Jag gillar ju att tävla, jag gillar utmaningar. Men det har varit en otroligt spännande så här, vad vill Gud att du, vad ska säga liksom. Men samtidigt en väldigt bävan. Så att jag har ju mått lite så där kan jag väl säga. Så att ni som har bestämt att jag ska, ni skyldiga mig 3 veckors sömn. Jag vaknade på nätterna och ja, det gick inte att sova. Men det går nog bra. Är vi med? Ja. Har vi kopplat på flight mode? Nej. Har vi kopplat på mötesmod? Ja, det vet inte vad det var riktigt. Men koppla på liksom den här kanalen så Gud kan tala till dig. Släpp alla grejer, för du kan inte göra någonting åt dina bekymmer runt omkring just nu. Du kan inte göra någonting just nu förutom att du är här. Koppla av bara. Njut lite grann och fråga Gud, vad, kanske du får höra någonting. Och får du inte höra någonting som är bra för dig, då kan du i alla fall vara med och stödja mig. Okej? Okay?
Skönt, vilken församling vi har. Jag tänkte så här, jag sa till min fru, frågan om de har tillräckligt med sina dukar. För det lär ju bara vara här framme som när jag kommer, när de pålyser att jag ska predika, tänkte jag. Så att jag såg där, skynket var längst fram, det var jag och Staffan och Gunn och de som spelade. Men tack för att du kom. Det är ofta så när man är i en församling så många år, i 30 år. Jag har varit frälst i 30 år idag. Inte idag, i år. Blev frälst 1993, så jag kommer till det. Men man sitter ju här och man hör mycket möten och man tänker. Man har ju fått en hjärna att tänka med. Och man kan ju tycka saker ibland. Har du gjort det? Och du känner att ibland så får du ju liksom ett ord, eller hur? Som du nästan blir gravid med, som du vill förlösa ut till alla, eller hur? Visst är det så? Eller är det bara jag? Ja, bra. Har du somnat eller? Ja, bra, kom igen nu här. Och, men de bästa predikanterna, de sitter ju ofta på läktaren. Läktarpredikanterna. Precis så är det med hockeyn också. De bästa coacherna, de är på läktaren. Det fanns en tränare som var en av de bästa tränarna i historien i NHL i USA. Den bästa ligan i världen. Han hette Scotty Bowman. Och han berättade en liten historia. Är det okej med att dra den? Om det här med att vi kan ju sitta på läktaren och veta allt. Då ska jag berätta för dig som inte kan ishockey. Det är inte alla som kan det, det är med respekt. Det är två lag, man är 20 man på ena sidan och 20 man på andra sidan. Kan vara tjejer också, men man blandar inte, utan det är killar för sig. Okay? Man spelar och har en målvakt. Och man spelar 5 man på plan och en målvakt. Och ibland så kanske man ligger under då i slutet på matcherna. Och då finns det en liten sån där joker man kan använda. Då kan man alltså ta ut sin egen målvakt för att sätta ut en utespelare till. Så blir man 6 man på plan. Är vi med? För en del är det självklart, men för en del, ja okej, det har jag aldrig hört. Men nu har du hört det. Så man kan, men då har man ju ingen målvakt. Då är det öppet mål. Så kan det vara i livet ibland, öppet mål. Det gäller att vara redo bara att slå in den där pucken då. Men... Så då är det så här, det här är match, det var länge sedan, det var början av sin karriär. När människorna satt väldigt nära bakom, det var inga plexiglas på den tiden, berättade han. Han har vunnit 9 Stanley Cup, den här tränaren, så han är rätt så kunnig. Så han stod där i bås, han var ung tränare. Och bakom då, så han hör ju folk vad de säger. Det kanske predikanterna också hör ibland, så det kan ju vara värt att tänka på. Och matchen går och de ligger under i slutet. Och han tänker så här, och de där, det sätter 2 damer bakom och de gnällde på han hela matchen. Han hörde det där, och han är så dålig, och det är så dåligt. Och det var bara kasta liksom dynga på, och han var ju så trött. Slutet då så tänker han ligger under med ett mål och så han tänkte, nu tar jag ut målvakten. Så sa han så här, det var så här han tänkte att, nu när jag gör det så, då har i alla fall visat de här 2 att jag ändå gör någonting. Han tar ut målvakten och det blir pucken nedsläpps. Och tyvärr så går det ibland som det gör när man gör det, att andra laget gjorde mål då i hans tomma. För det fanns ju ingen målvakt där. Men han tänkte, jag i alla fall gjorde vad jag kunde. Det var bra coachat liksom, jag försökte. Och nu kanske han får höra någonting bättre där bakom. Då hör han en av damerna säga, kolla vilken idiotig tränare vi har. Han tog ut fel målvakt. Ja. Ja, det var lilla morgonduschen det. Min predikan idag kommer att vara lite idrottsinspirerad. Är det okej? Okay? Ja, det är det ju, som jag har micken så är det jag som bestämmer. Den kommer gå i 3 perioder. En hockeymatch är ju 3 perioder, så det kommer vara 3 olika faser. Kanske du tycker att första perioden är bra, kanske andra med, kanske tredje, kanske ingen. Men då finns det kanske möjlighet, beroende på hur det står i matchen, så kanske vi har en övertid också. Vi får se. Är vi med?
Första perioden handlar egentligen om mitt möte med Herren. Jag ska försöka vara snabb, för jag vet att jag har fått korta ner massor. För när jag väl tackar jag så bara bubblar i mig. Och jag ville säga så mycket, men man får skärpa sig lite grann. Jag växte upp i Stockholm, i Solna, i Huvudsta, på Bygatan. Jag hade en mamma och en pappa och en bror. Jag tänker så här, att jag tycker att det är positivt när ni tillåter att vanliga medlemmar pratar så här. För jag tycker det är roligt att höra er. Jag hörde Urban och jag hörde den här tjejen, Emma hette hon. Jag tyckte att det var roligt att höra olika, för då lär man ju känna varandra lite grann. Eller hur? Så egentligen skulle jag ha sagt så här, att man läser på chokladkakan och man, så står det varning, det kan vara spår av nötter. Min predikan är varning, det kan finnas spår av fel i min predikan. Så om du har lite allergi mot att det alltid är teologiskt rätt, ja då kanske, ja vi får se. Jag växte i alla fall upp i Solna och jag var inte troende. Jag kände inte en enda kristen människa under hela min uppväxt. Jag tror att min mormor hade lite grann. Hon fick något besök av Jehovas någon gång och hon läste Bibeln för mig när jag var liten. Men det är det enda jag minns av 21 år. Jag träffade ingen kristen människa. Jag konfirmerade mig inte. Jag tyckte att det var larv. Jag tyckte inte att alla kom så att prata om vilka presenter de skulle få. Då tyckte jag att det var inte för syftet. Vad ska jag gå dit för? Så att jag gjorde inte det. Mitt liv handlade om sport. Det var precis allt. Jag prövade alla sporter. Hockey och fotboll naturligtvis. Jag började när jag var lite knatte. Jag provade handboll, basket, badminton och alla möjliga grejer. Jag älskar sport. Min pappa var gammal idrottsman. Mamma gillade också idrott. Och hon är uppväxt bakom Råsna stadion där fotbollsstadion låg förr. Och mamma och pappa var intresserade. De körde mig, de skjutsade mig, de ställde upp allt. Och de var helt fantastiska. Jag hade en jättebra familj. Bra uppväxt och allting. Men jag hade ingen tro. Jag såg inga liksom, aktiviteter från kyrkor heller. Jag såg aldrig någonting. Jag kanske missade det. Jag kanske var förblindad, jag vet inte. Men jag såg inget i alla fall. Jag fick aldrig någon kontakt. Men däremot när man var ung så hade jag en tanke på, när man skulle lägga sig ibland så kom det upp tankar, vad händer när man dör? Det kom i tidig ålder och det där var en jobbig tanke. För jag hade inget svar. Det enda svar man får, det var ju det som man får lära sig och växa upp med. Ja, du dör så blir du en jordgubbe och sen så liksom är det slut. Och så. Ja, kanske du kommer till himlen eller sånt där. Det var ett samtalsämne hemma hos oss eller någonstans. Så jag var ju helt liksom tomt papper. Jag hade drömmar om att få bli sport inom sporten och jag fick ju välja till slut fotboll eller hockey. Jag spelade fotboll i Vasalund och spelade hockey i AIK. Till slut gick säsongerna i varandra så jag fick ju välja till slut. Så att jag valde hockey, jag tyckte det var roligast. Jag hade ett målsinne. Jag var dålig på rören, dålig på skridskorna. Jag ska inte prata slang. Dålig på skridskorna. Men jag tränade upp det och det hade en stark målsättning att bli bra och tränade och gav hela mitt liv till idrotten. Den kanske sa precis allting. Jag minns, jag satt och tänkte på vad jag ska säga till dig. Jag kommer ihåg när jag var 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 år. Man fick gå ta ledigt från plugget, skolan. Och gå tidigare för man hade en bortamatch. Och jag var så lycklig. Jag slapp i skolan och jag fick åka och spela hockey. Och sen stod in och rörlys och tittade från bussen. Det minns jag som det var igår. Och jag tänkte, stackars människor, ni får inte spela. Jag ska åka och spela match. Det var hela min grej. Så jag var så upptagen i detta och hade en fantastisk tid. Men det var mycket träning, mycket att ge precis allt. Och det var konkurrens, och det var tävlan och det var vinna. Så att det är ju det jag har blivit uppväxt i sedan 1975 när jag var en liten knatte. Och jag spelade sedan hockey ända fram till 1999.
När man ler sitt liv till någonting och så får man liksom, det går bra, det gick jättebra i ungdomsåren. Jag kom upp till hade satt upp ett mål, jag ska spela i AIK Elitserien i SHL som det heter idag. Det var mitt mål och jag fick uppleva det. Och jag är otroligt tacksam för att jag nådde ett mål som jag hade satt upp. Men det tog lång tid och det var enorma uppoffringar. Inte bara för mig, för mina föräldrar. Att köra oss, mig då, till allt detta. Och betala alla dessa pengar som det kostar. Ja, det är jag oerhört tacksam till mamma och pappa. Jag kom upp i A-laget i AIK. Det var en väldigt hård konkurrens. Jag var ung. Det var mycket bättre hockeyspelare än mig där. Och jag fick ett väldigt tufft år. Efter att ha haft ett jätteframgångsrikt år så hamnade jag i A-laget och spelade. Och fick inte egentligen spela så mycket. Och där kom liksom en motgång i livet. Och det är ju det egentligen livet. Det är ju så. Det är upp och ner hela tiden. Eller hur? Det går bra ett tag. Sen så kommer någonting. Och så frågar man, hur hanterar jag detta? Och då får man ett samtal efter säsongen från en gammal spelare som heter Anders Hedberg som var jobbade i AIK och spelat i NHL i många år. Tack för tiden. Tyvärr så har vi ingen plats till det nästa år. Tack och hej. Hopp. Vad gör jag nu? Då börjar man leta. Idag har man agenter och så, men då fick man ju jobba själv och jaga och leta. Till slut så fick jag ett nytt jobb i Norrköping och skulle flytta hemifrån för första gången. Bara det, till ett nytt lag, ny stad och inte bo hemma med all trygghet vad det innebär. Plötsligt ska man köpa dassrullen själv liksom, och schampo och tvätta och städa. Det var ju en helt ny grej. Vi fick en lägenhet i Norrköping på Generalsgatan 29. Och jag var ju fullt liksom, här ska det bli bra och jag kom dit med självförtroende och nu ska vi få spela och ska bli bättre nu och så där och ja, du vet, man försöker sköta. Jag tyckte jag var ganska duktig med lägenheten och så där. Det var allt utan blommorna för de glömde jag vattna. Så att då fick jag köpa nya när mamma kom ner så att jag köpte samma så hon inte såg att de hade dött och så där. Säsongen börjar och jag har liksom, det går bra i början. Och så plötsligt så har bara coachen bestämt sig att du får vara utanför laget. Då kom det en gång till så där. Och i det sammanhanget så klart att man börjar ju fundera liksom. Och jag kämpade och låg i på träningarna och jag gav inte upp. Jag gav allt och någonstans så liksom kände jag att men jag har ju någonting och jag har någonting som jag kan liksom ge in i det här laget. Men jag fick inte. Och det är en otroligt jobbig känsla. Otroligt jobb. Man har lagt det hela sitt liv. Och så får man inte vara med. Hur kul är det på en skala? Är ni med? Bra. Du får gärna liksom vara med. Alltså folk som går på idrottsarenorna. De skriker efter en boll och det är värd vilket liv det är, eller hur? Alf, du var ju nere på att kolla på en match hos i Danmark, eller hur? Alf Lilja, du var ju nere. Du vet vilket liv det är. Det är bara en puck som väger 180 gram gjorda gummi. Det är ju inget värde alls egentligen. Men de lever in, eller hur? Och så kommer vi till kyrkan och vi har världens... Vi har ju fått vara med om något så häftigt och så sitter vi här. Jag är på det lite grann, är det okej? Okay? Jag är lite så där. Jag är lite trött på att vi blir lite dammiga. Det finns liv, eller hur? Tacksamhet, glädje. Ja. Det vart ju då vissa steg när man inte har en kyrkogård och inte är troende så, och livet kommer mot dig så då börjar man ju söka i andra grejer som inte är så där jättebra. Så att det vart ju lite grann att ett lite festande som inte var så bra. För jag tänkte något roligt ska man väl få ha då. Men jag gav inte upp. Men det var nära. Och där är vi ibland. Vi är nära att ge upp. Ibland har vi faktiskt gett upp. Jag kommer till det senare.
Jag kom hem efter en kväll i min lägenhet på Generalsgatan, bottenvåningen, där folk slängde i massa grejer på min balkong. Sport for life, det är okej att dricka, va? Jag tog det med ett syfte. Jag kom hem på natten och jag mådde jättedåligt. Jag kände att jag, vad är meningen med livet? Vad är jag på väg? Vad är det som händer? Jag låg i min säng och jag frågade mig, det kändes som att jag, du vet, jag har tagit hissen längst ner i livet. Det andra livet som nu erbjuds utanför, jag tycker, alltså, allt var bara skräp. Då knäppte jag mina händer. Det hade jag aldrig gjort förut. Ja, alltså, men i en bön. Jag skulle, ja, du vet, man kommer så långt ner så att det blir liksom sista ropet, sista chansen, sista möjlighet, du vet, sista livlinan. Jag knäppte mina händer och sa, om du finns, gode Gud, om du finns, hjälp mig. Det var allt jag bad. Men jag vet att den kom från hjärtat. Det finns många som är där ute idag. De kanske inte ligger sig med dem. De undrar vad livet är, meningen med den. De har mött mycket. Det är trasiga människor. Och de behöver bara få möta Guds kärlek. Genom dig. Och de människorna som du kommer möta kommer ingen annan kanske ens har möjlighet att möta. Så du har ju ditt lopp att löpa. Så vi får inte soffa till oss här. En månad senare. Det fattade inte jag då. Men efteråt förstod jag att det var ett bönesvar. Jag tänker inte gå in så mycket i detalj på det. Men jag träffade en kvinna. Som var så vacker. Och jag blev liksom, wow. Ja, du vet hur man kan bli när man blir intresserad. Nej, har du ingen historia eller? Okej, vad säger du? Ja, eller hur? Jag mötte en kvinna. Och det är liksom, du vet, när man möter den kvinnan så blir det, eller mannen då, om du är kvinna, så blir det någonting i livet som bara stannar upp. Vi började träffas lite grann. Men hon var inte som andra, tyckte jag. Hon hade något annat. Och det visade sig att hon trodde på Gud. Trodde på Gud? Jag tänkte så här. Du får tro på vad du vill. För du är så vacker och fin. Så tänkte jag. Jag bryr mig inte. Denna ska jag ha, liksom. Ja, så var det i alla fall. Och vi blev ett par. Och vi gifte oss. Vi har varit gifta i 33 år i år. Om 3 veckor. Under tiden så spelade jag ishockey. Jag flyttade från Norrköping ner till Vetlanda. Så vi flyttade tillsammans ner till Vetlanda. Och vi gifte oss i Vetlanda Pingstkyrka. Och det var jättehärligt. Roland Nelson vigde oss, om ni känner till honom. Och hans son Putte spelade trummor på vårt bröllop faktiskt. Det var kul. Vi jobbade ihop också, han och jag. Alltså det var ju någonting som hon hade som jag inte riktigt kunde. Liksom. Hon hade något annat som jag inte hade. Och det var så också, jag hade också en spelare i laget som var troende. Så nu börjar det liksom komma lite närmare mig. Men det var liksom, jag fick inte den där liksom, jag kommer från en hockeyvärld liksom, och en idrottsvärld som är, den är lite annorlunda. Det är ju annorlunda i den. Man kanske blir lite hård på ytan, men inte inuti. Men ytan var lite hård. Så det tog ett tag för Herren att bryta igenom det där hårda.
Men min fru, hon fick tag i någon bok, vet jag, som hette Bara en timme. Med Larry Leva. Kan du inte bara be en timme? Alltså jag fattade ju ingenting. Hon började gå upp på morgonen klockan 5. Jag hade ett hus i Vetlanda. Hon gick ut i jag visste att de var ute. Jag hörde den ibland. Men tänkte, så hon var ute och bad på morgonen. Alltså förstår mig rätt. Det var helt nytt. Allt det var ju nytt för mig. Liksom. Jag hade träffat en del kristna och jag tyckte de var härliga att umgås med. Men jag hade inte liksom blivit träffad. Liksom, jag behöver inte det där. Men hon bad för mig i 4 år. Kom. Men det tog ju ett tag. Vi kom, flyttade till Västervik. Och vi flyttade till en gata som heter Segersborgsgatan. Det var ett bra namn. Och där så kapitulerade jag. Förstod efter 4 år, efter allt som var mycket saker som hände. Så till slut, och det var ju kaos egentligen i vårt hem. För att det var en strid, andlig strid hemma. Och jag var ju ganska irriterad och arg och sur och grinig och allt möjligt vad man kan bli. Man kan vara en sur gubbe fast man är 22-23 år. Det är helt otroligt. No offense. Men där på den gatan så till slut så var det liksom, hur blir jag frälst då? Och vet, man har ju sådana uppfattningar och läst i tidningar och allt, men man visste ju inte riktigt. Det var svårt, men jag upplevde att det är ju sant. Det finns, Gud finns. Och där så böjde vi våra knän i sovrummet. Och där fick jag mitt möte med Gud. Och rädslan för att dö, som jag hade när jag var liten, utbyttes mot frid. Och ja, det är man ju tacksam för. Jag måste skynda mig. Det här var första perioden. Tyvärr blir det inga popcorn i pausen. Period 2. Tränartiden. Det var ingenting som var självklart egentligen att jag skulle bli tränare. Vi hade nog tänkt lite annat. Vi tänkte, liksom, ska vi ut med mission? Ska vi ut liksom göra något annat? Men det hände saker på vägen, så att Gud talade till oss på olika sätt. Att fortsätta i det som jag ändå hade hållit på med i många år. Och det var den vägen vi valde tillsammans att gå. Och det har inte varit lätt. Jag räknade ut ungefär nu på 24 år så har vi flyttat fram och tillbaka 32 gånger. Gillar ni att flytta? Jag skulle kunna starta en sån här flyttfirma. Om det kniper. Nej då. Men tränarbiten, det är en häftig resa som vi har fått vara med om. Och den går inte att liksom återberätta så här. Men lite fragment ska du få. Är det okej? Okay? Men det som Gud är ju i teambranschen. Han bygger ju team. Han bygger ett team. Och där är det ju lite skillnad mot mitt. För i mitt lag, så, eller mina lag, eller i idrottens värld så gäller det liksom att antingen är du med eller så får du sitta på bänken. Och så blir du på parken liksom. Tränare eller spelare, men i Guds lag så det är det lag som du är med också. Vi är ju med i samma lag. Så att han har ju tagit ut dig i sitt lag. Och han vill att du ska göra din bit i det här laget. Jag kommer till det. Tränartiden var ett antal år i början. Vi var i Sverige, här i Uppsala, i Almtuna. Och jag spelade ju hockey här i 6 säsonger, 7 nästan. Och blev sen tränare i Almtuna. Jag hamnade i Gimo. Vi hamnade i Team Uppsala. Vilket Stefan Jonsson, en broder här i församlingen, gick in och sponsrade med sitt företag ett lag som låg i division 2. Och
Ja, vi var ett helt gäng. Jörgen Björkholm och vi var ett helt gäng. Och min fru, vi alla var involverade. Och det var en härlig tid. Och gick upp en division till division 1. Och sen så upplevde jag att tiden var ute för mig. Och vi hamnade i Italien i 2 år. Efter det så hamnade vi i Värmland. Och sen hamnade vi i Örebro. Och sen hamnade vi tillbaka hit. Och så var vi så hela tiden har det här varit vårt hem. Men under tiden som flyttade in och ut så hade vi ett hem här. Men när vi flyttade till Värmland och till Örebro så bodde vi där borta ett tag. Sen hamnade vi i AIK och vi bodde här då. Och sen så kände jag att efter så många år som spelare så tänkte jag tar det läge för en liten time out. Ta det lite lugnt. Bygga ett hus. Men det dröjde inte länge förrän grabbens lag hade problem med ute i Giron. Och så fick jag hoppa in där. Och sen var det var igång igen. Och några år. Det var några år där jag kände att jag ville ha vissa jobb och så där, men jag fick inte riktigt de jobben som jag ville ha. Så att våra barn spelade i ett pojklag i Tum Uppsala och jag ställde upp som tränare där och det var ju långt borta från all den här du vet, professionella hockeyn. Långt borta från det som var min dröm. En dröm som jag satte upp att och ett mål att få träna ett lag i SHL. Vilket jag trodde faktiskt nästan var omöjligt. För att de tränarna är ju så riktigt bra. Hur ska jag ha en chans att komma dit, tänkte jag. Men som vi vet, det som är omöjligt för människor är möjligt för Herren. Så jag höll fast vid det där och kände att det var en invärtes vision, en dröm. Att få jobba där. Men jag fick det lilla pojklaget. Och det var ju ett samling hopplock av dem som inte fick vara med i något annat lag. Jag minns det kom en invandrarkille från bodde ute i Sävja och han hade inga grejer ordentligt. Han hade benskydden utanför jeansen när vi skulle träna. Det är ju inte så där som man brukar ha, men hans skridskor hade han fått köpa på någon second hand och de var 6 nummer för stora. Och lite så. Så att, och det var grabbar och de hade blivit ratade och ja, du vet, som ingen ville ha. Och jag tänkte, men är det här jag ska göra? Så sa Gud till mig att ge allt du har för de här grabbarna. Så att Gunny och jag, vi körde ihop, hon bakade och vi hade fika med föräldrarna. Och jag gick ut på isen som om det var ett SHL-lag. Och jag gav mitt hjärta för de här grabbarna. Och jag hade så kul. Men vi var ju så dåliga så vi fick inte spela några matcher. Det var ingen som ville möta oss. Och sen så var det en kupp. Det var en kupp i, jag tror det var Halstavik eller vad det var. Eller Rimbo, jag kommer inte riktigt ihåg. Men Östervåla. Alltså, vi fick åka på en kupp. Vi ska spela matcher, grabbar. Liksom. Och de bara, wow, så här va. Så vi åkte dit och vi ligger under med 10-0. Och så gör vi ett mål. Det var som om vi vann VM-guld. Alla grabbarna låg i en hög och de var så glada. Och jag såg glädjen i deras ögon. Och det gav allt tillbaks. Det var en sån fantastisk tid. Några år senare så går jag på Ikea. Så kommer det fram en lite lång invandrarkille till mig. Och tjolo pullo. Och jag bara, oj, tjena, känner inte igen någon riktigt så här. Ja, men det är jag, och nu kommer jag inte ihåg vad han heter. Det är jag spelar i laget. Ja, just det, och vi spelar fortfarande. Men pappa kom, det är Pelle, han lärde mig åka skridskor, kolla. Och det var liksom, jag känner så här, det var värt allt. Var det faktiskt, det var underbart. Jag ska korta ner. Men jag kom till ett lag. Jag jobbade här med tidningar inom media. Jag tränade hockeylag på kvällarna. Det var mycket dubbeljobb så att man har fått slita rejält under många år. För att få göra det. Jag jämförde ungefär med mina kompisar när jag var ung. De var så här skibumps. De jobbade på vad som helst bara för att få åka skidor. De bakade, sålde bröd och de gjorde alla möjliga delar av tidningar för att få åka ner till Frankrike och åka skidor. Det var liksom deras passion, deras dröm. Icke-kristet så, men alltså förstår vad jag menar. Och jag fick göra min dröm. Och vi valde att Gunn skulle vara hemma och det var tuffa tider. Jag fick jobba dubbelt hockey 6 dagar i veckan och så jobba heltid. Så varje kväll, 6 kvällar i veckan så var man iväg. Plus att man jobbar heltid. Någonstans kan det bli punktering i det. Men
Gud hjälpte mig, tog oss vidare och fick jobb. Men jag, det var ett par år där som jag, liksom, jag kände att jag satt på hyllan och liksom fick inte komma ut i det jag skulle göra. Och du vet, om man inte gör det, då börjar man må dåligt. Det är därför man kan bli utbränd, om man inte får göra det man ska göra. Det som man har i sitt hjärta. Och så liksom ska man springa runt och så... Jag fick liksom inte utlopp för det jag hade inom mig. Men jag kände att jag måste förbereda mig, för kom chansen så måste jag vara med liksom. Jag åker upp på en cellresa upp i Västerbotten. Jag gjorde någon tidning för Region Västerbotten. Och så får jag ett samtal från Janne Karlsson. Han var ordförande i Almtuna då. Janne var ju här tidigare. Och han ringer mig. Jag sitter upp i Lycksele vid någon turistbyrå. Han ringer mig bara. Hör du, Pelle, vi kanske ska byta tränare här. Är du redo? Ja, jag är med. Jag frågade inte ens om lön eller något. Jag var helt ointresserad. Ja, jag är med. Jag är klar. Jag är startklar. Puff. Vi hörs på lördag. Puff. Lördag ringde han. Ja, du, vi är klart nu. Är du med? Ja, söndag morgon. Puff. Så fick jag ta hand om Almtuna här. I Allsvenskan. Och de hade en knepig situation. Och ingen trodde ju på att vi skulle klara det. Men vi gjorde det. Och det blev en enorm häftig upplevelse. För att det var jag kom till omklädningsrummet och det var ett stukat självförtroendet. Jag brukar jämföra med att säga till min fru att ibland spelar de ut som blöta katter ibland när de har tappat självförtroendet. Så att då får man gå upp och uppmuntra dem lite. Och så där. Det är ju människor vi jobbar med. Jag säger alltid att jag jobbar ju med människor, men de människorna spelar hockey. Så tänker jag. Så att, och vi lyckades klara allt det här. Och vi hade möte efter säsongen och pratade om nästa år och... Ja, det låter ju bra. Och vilka ska vi ha kvar av spelarna och så här? Och så tänkte jag så här, men jag har ingen kontrakt nästa år. Ska vi inte göra klart det först? Och, ja, men du vet, det har gått bra nu. Det löser vi liksom. Ja, tänkte jag, okej. Okay. Så att, glad i hågen och fått en framgång. Och du vet, jag tror att vi har någon bild på det här. Hur vi möter motgångar och framgångar. Och då var det som, var det helt tyst. Telefon var tyst. Hände ingenting. Och jag hade jätteförväntat att de skulle liksom, hände ingenting. Helt tyst. Och sen till slut för ett tag var så, och då kände jag, man hörde direkt liksom. Ah, vi ska gå en annan väg. Vi tack, men det blir inget. Nej, liksom. Vad kunde vi gjort bättre liksom? Det kände jag. Så att här får man en vara med om någonting häftigt och liksom vinner och alla är glada och liksom det är klubben och allt är liksom. Och så bara puff. Nej. Fick inte vara med längre. Hur tacklar man det? Då hörde ett annat lag av sig, Vita Hästen i Norrköping. Och vi är ju i flyttbranschen så att vi körde på. Ja, men det är ju helt otroligt att familjen bara uppoffrar, min fru offrar egentligen allt sitt för att vi ska få göra det här liksom. Annars hade det inte funkat. Vi kom till Norrköping, ett lag som hade strävat efter att få vara med i gå upp en serie i 18 år. Och tränarna som var innan mig, de var mycket bättre än mig, jag tycker fortfarande. Så det handlade inte om mig alls. Men vi fick upp en grupp. Ett lag som hittade sina platser och sprang med det de skulle göra, sin uppgift, var den gjorde sin uppgift. Det kan vi ju tänka på lite grann. Vi går upp i Allsvenskan med Vita Hästen. Vi vinner. Och alla är ju liksom, hela stan kokar, vi kunde knappt gå och handla för alla skulle prata hockey överallt. Det var ju liksom, du vet, så häftigt. Och nu liksom, nu ska vi satsa på, tänker man ju liksom. Och så bara kommer ett rykte ut på nätet. Idag är nätet ganska utbrett i min bransch. Du vet, vi blir synade ganska rejält i mitt arbete på nätet och i tv och journalister. Och ja, det är inte lätt alla gånger, men nu får man ju lära sig att tackla det. Men det är inte roligt när barnen kommer till skolan och din pappa ska få sparken liksom. Det är ju grejer som det är ju känsligt för en pappa. Och då liksom frågar ni en kille och han vi vet inte och liksom så här okej.
Jag går till högsta hönset och frågar, ja, det stämmer, vi ska byta ledarskap. Som, va? Vi har ju vunnit och gått upp liksom. Och då den här tiden, då kände jag så här. Om jag går i mina egna känslor här, då kommer jag bli, jag kommer gå ut i köttet rejält. Jag kommer bli så irriterad, så arg. Men det är där Gud kommer in. För Jesus är ju min coach. Han coachar oss. Och det är inte alltid medhårs. En coach kan inte vara medhårs hela tiden. Men vi måste lära oss, tycker jag, att klara av lite. Du vet, lite kritik, lite sådär. Så att man, alltså, i det här lidandet så det är där man någonstans lär sig någonting. Då säger han, går det ju, hjälp mig liksom. Och så bara visar han mig Josefs liv. Har vi Josefs liv? Har vi Josefs liv? Hur hanterar man framgångar och motgångar? Och jag tycker Josef är ett sånt praktexempel på. Är det inte det? Vilken attityd Josef hade. Hur han hade så många chanser att ge upp. Och han blev liksom kastad, såld. Blev kastad i brunnen, han blev såld en gång, två gånger. Han får framgång överallt. Han kommer till Gud och med honom. För Josefs attityd var ödmjukhet. Han ödmjukade sig och han hade vishet och han hade nära relation med Herren. Det gav honom framgångarna. Det gav honom. Men det är klart att då kommer det ibland motgångar. Och det är det som är hur han kom ur de här motgångarna gång efter gång. Blev beskylld, anklagad för att, ja du vet, Potifars fru liksom, fick ju spelet liksom. Är du med? Och Josef bara ödmjukar sig. Han tyder drömmar och kom ihåg mig, men de glömde bort honom. Han fick också sparken från Vita hästen. Han fick inte heller vara med längre. Och i slutet så har ju Josef sina bröder där och läser med det. Så det går ju inte att inte gråta. Josef grät, han förlät sina bröder på ett fantastiskt sätt. Och Josef höll vad han lovade och begravde sin pappa. Han hade ju liksom alltså... Jesus visade mig Josefs attityd. Så istället för då vara sur och grinig på de här vad jag inte fick, så kände jag blev så glad. Jag fick vara med. Jag fick vara med om det här i Antuna. Jag fick vara med om det där i Vita hästen. Det är ju få förunnat. Det är ju fantastiskt. Jag vände på. Så Gud hjälpte mig och han coachade mig. Så att inte jag gick fel. För det tror jag är nästa steg. Om vi går ut och liksom, man vill ju nästan bara klappa till folk. Va? Är du med? Så kändes köptet. Är ju så. Inte du, men jag. Men där lär han oss att hantera. När det går lite. När folk säger dumma saker om dig. Hur agerar du då? Jag tänker inte gå till kyrkan för att den sa det där till mig. Men hallå, kom igen. Ja, nu var jag på någon fot här. Det var jobbigt. Jag ber om ursäkt. Alltså, ibland skulle ni vara med i ett omklädningsrum en timme. Men det är ju fantastiskt. Så han visade mig Josef. Sen hamnade jag i Karlskrona. Och Karlskrona var ett lag som var i Allsvenskan, näst högsta serien. Och det året var det spännande, för då kunde två lag upp i SHL. Och jag hade en dröm om det detta. Jag sa ju det. Jag hade ju ett mål och en dröm. Och den här resan började så där. Jag blev värvad av en sportchef. Och han slutade en månad efter jag kommit dit. Så han gick till Brynäs. Jannes favoritlag. Han är idag i Örebro. Vi har varit jättegoda vänner. Men han slutade. Och flera spelare slutade. Så den säsongen skulle vi gå in då i Allsvenskan. Och då skrev vi media så här att de ska vara glada om de hänger kvar. De
ska vara glada om de hänger kvar i Allsvenskan. Det var liksom medias. Vi var liksom den där fula ankungen lite grann. Karlskrona längst ner, det är ingen som åker förbi. Men det är en fantastisk plats, underbar plats. Har aldrig varit där så besök Karlskrona. Vilken fantastisk plats. Skärgård och allting. Men vi var det. Men gruppen var en grupp grabbar som fick ju bensin av det här negativa som skrevs om dem. Så vi på något sätt byggde ett team som varit så starkt. Tillsammans med Miro Salar som är friidrottsexpert på tv och radio. Han var vår fystränare och byggde upp killarna. Och det var ingen lätt resa första året. Det var liksom, det var strider, men vi hanterade det på ett bra sätt. Även om det var interna strider. Så är det ibland, men det måste man kunna hantera. Säsongen, vi kommer i slutet och vi går upp i SHL och vi vinner och vi går upp mot alla odds. Vi är liksom den här humlan som inte kan flyga. Men jag kände att det fanns ett team. Man bygger ett starkt team och det är det Herren vill göra. Han vill bygga starka församlingar som är starka team som lär känna varandra, som kan förstå varandra. Vi, bara för att vi säger en annan sak så betyder det inte att man är motståndare. Det är bara att vi är olika. Så han visade mig, han coachade mig. Efter 2 år och 9 månader så fick jag sparken från Karlskrona. Vi låg på budgetplats, som man säger, vi låg på plats där vi skulle vara. Men någonstans, vi hade förlorat 5-6 matcher i rad och det var tufft. Och det är en sport av resultat, det är ju en resultatbransch. Så det får man ta. Och där igen så kände jag så här, jag var glad för 2 år och 9 månader. Det var en fantastisk tid. Och det är lättare sagt än gjort. För att när man är i en strid, när man känner som besviken, som man, folk har liksom gjort saker och så där, sagt saker, och så får man inte vara med. Det är därför vi behöver våran coach. Jesus coachar oss. Både när vi är uppe på höjden och när vi är i dalen. Och vi fick sen en väldigt härlig upprättelse. Sen fick vi 5 år i Schweiz. Bott på en fantastiska platser och sett mycket människor, träffat mycket människor. Kommer ihåg vid ett tillfälle, jag tänkte på det här med matcher och så. I min bransch är det så att jag minns en match, jag måste ändå ta upp det. En liten rolig händelse så där. Vi spelade mot Färjestad borta. 7-8 tusen på läktaren. Och galna värmlänningar. Nej då, de är härliga. Och man står i det här båset och det är ju så att i en hockeymatch så vill ju alla, både motståndare och publik, få det andra laget ur balans. Som våran motståndare också jobbar på. Och så hör någon banka i glaset bakom på, det var ju plexiglas, banka i glaset, vad är det för galning som sitter där? Jag tänkte, jag tänker inte titta. Och det bankar så jag förstår, nu vill de psyka mig liksom. Till slut tittar jag bak så här. Och så stirrade jag inne på ögon liksom. Och så började vrålskratta. Då satt Niklas Kruse där. Vad är det Niklas? Och det tog en stund när jag fattade. Ja, det är han. Nej, det är du. Ja, lite sådär roliga grejer som händer. Period 2 är slut. Period 3 går in i en ny fas. Kristna livet är som en hockeymatch. Våran, det är bara att den kristna matchen pågår i evighet. Det gäller att ha bra kondition. Men Gud, jag kommer ihåg Schambach sa så här. Han sa, Gud tar ut sitt dream team. Och du är i hans dream team. Du är uttagen, du är utvald. Och du har ett lopp att löpa. Du har ett lopp att löpa. Du har en plats att inta i församlingen. Frågan är, har du kommit ut på planen? Grabbar, kom nu. Jag får med mig några medhjälpare, är det okej? Staffan, du är redo också va? Jajamän. Ja, och här har vi då underbara grabbar.
Jeff, Elias, Erik och Emanuel. Ge dem en liten applåd tycker jag. Och så har vi en domare också. Staffan. Vi har ju en domare, eller hur? Har vi inte det? Känner mig lite hemma. Det här är ju en sån här hockey. Jag såg också papper som Urban Wikström hade. Taktiktavla. Bibeln är vår taktiktavla. Men det är lite så att det kristna livet kan vara lite så. Och den här sista delen av mitt deltagande idag handlar lite grann om oss. Som Gud gav mig en bild faktiskt för många år sedan. Som har gått och burit inom mig. Men det här är ju första gången som jag talar så här. Jag har ju haft, jag och Gun, vi hade Street Mission och på och så där. Och jag har jobbat här i kyrkan. Men det här är första gången jag har så här. Och jag tänkte att ja, det är lite annorlunda. Men jag tänker liksom vårat kristna liv, att vara med i en församling, vara med i Guds församling, är ju lite grann som en hockeymatch. Frågan är vi på planen? Har vi kommit till planen? Och då är det så här att vi har ju de här två, Jeff och Emanuel, är då med, det är våra motståndare, vi vet vem han är, eller hur? Motståndaren försöker, i hockeyn är det så här, när vi möter ett annat lag, så tänker man ju så här, man vet ungefär vilka man möter. Och man vet, den där killen, Lasse, Berra, Nisse, de där, de ska vi trycka till lite extra. För då faller de ur, då tar de utvisningar, de tappar humöret och de blir en minuspost för sitt lag. Så kan det vara i våra liv. Vi har en motståndare som letar efter, vart kan han trycka till dig? Ibland räcker det med att vi kör in på parkeringsplatsen här och du gillar bilar och så kommer någon ny som har köpt en ny fräsch bil och vilken fin bil han har. Ja, du vet, avundsjukan kan, det är en sån här taktik från motståndaren och vi är inte riktigt redo där. Du sitter och tänker på det hela mötet, du hör inte ens mötet. Nu var det för männen oftast. Kvinnorna kan vara så här, kommer in i kyrkan och så har de köpt ny klänning och så ser man en till som har likadan. Och så likadan. Och så tänker du på hela mötet. Det är så lätt att få fokuset bort från oss. Är ni med? Vi tappar ju fokus så lätt, men vi måste vara lite mer hårdhudade. Vi måste klara av det där. Och, som John B.V. skrev, avslöja finens fällor. Här har vi tocken av. Vi har två, det här är vårt lag, de vita. Elias och Erik, de har kommit till matchhandling. Matchen har börjat och motståndarna bara, de är på plan. Men vi sitter i omklädningsrummet och gnuggar varann. Vi ska ta dem, kom igen, bara kör. Och vi sitter där inne och vi, liksom, du vet, vi peppar varann och matchen, vi ligger under med 10-0 på en gång. Vi har inte ens kommit till plan. Okej. Okay. Grabbarna kommer ut på plan. Och då går de till den här ringen, du vet, innan man står framför målet och kom igen nu grabbar. Och då står de fortfarande och håller på att snacka med deras motstånd. De bara öser i mål. Så kan det vara i våra liv ibland. Vi står och gnuggar varann. Okej, grabbarna kommer ut på planen. Och ja, det är ju så att problemet är att man har ju olika laguppställningar, va? Så att Elias är då vänsterback och Erik, nu går du på hans position där också. Så nu har vi, man tar varandras platser. Har det hänt i kyrkan någon gång? Att man går på varandras platser, ja, men nu ska jag spela låtsång, är det jag? Det är tre man som sitter och trängs här, Kjell och allihopa, eller? Ja, men nu är jag som ska spela. Man hittar inte sin plats. Vi behöver hitta våra platser. Vad ska du göra? Okej, okay, de hittar sina platser. Okej, okay, nu har vi fått lite ordning på kyrkan här. Ja, då börjar de gnälla på varann. Liksom, de här två börjar liksom att tjafsa med varann.
Gud får jobba heltid med bara bryta så här oss. Medan motståndarna, de bara öser i mål. Är ni med? Var det jobbig bild? Vi tappar fokus. Och då är det så här, vi pratar mycket om i hockey. Så här, what breaks you? What is it that breaks you down? Vad bryter ner dig? Vad får dig att tappa liksom? Hånberg, du vet den där killen, han är lite stressad när han ska ut och på resor. Du vet, han ska ju kontrollera allt när han ska ut och flyga med familjen. Eller på så. Han ska ju boka allt, han ska ta alla väskor, han ska styra, han ska prata med allt. Alla biljetter, nu när vi ska sova allting. Och familjen, de står där för att inte göra någonting. Ja, men det där är perfekt, då får vi honom i fokus. Det tog ju många år innan jag avslöjade den lilla grejen som Gud, som liksom motstånd fick på mig. Och min fru var ju naturligtvis, kunde påpeka det och hjälpa mig. Så man kunde slappna av och göra det jag ska göra. Nu är det så att nu har de börjat gnällt på den och kan, nu har jag fått lite ordning på det. Men då är det ju så att det är inte bara att gnälla. Ibland, vi har ju en domare, men ibland så är det så att vi till och med, ta på den här. Till och med så tar vi på en domartröja i Guds församling och dömer ut varandra. Det platsar inte Guds green team. Det är inte okej. Okay. Det är inte okej okay att döma ut varandra. Är ni med? Vi kan inte ha spel på någon som är domare som åker och dö. Det går inte. Det funkar inte. Vi har en domare, han är där. Han jobbar ju till och med på fängelset. När vi väl har fått av den där domartröjan, nu får du inte vara domare längre. Kom igen. Förstör inte det här nu. De hittar sin plats. De börjar samarbeta. De uppmuntrar varandra. De gör det de ska. De har fått en kallelse. Du är vänsterback, högerback. Du spelar lovsång eller du är ute och vittnar. Eller du ska till grottan eller vad du ska göra. Du ska åka till Indien. Vad du ska göra. Gör din grej. Spring inte på andras banor. Döm inte varandra. Kör på. Kom ihop som ett team. Får det att funka. Då blir det också seger på den här matchen. Du kommer vinna som... Tack, Abbar. Tack, domaren. Gud söker efter människor som hänger sig till honom, till kallelsen, till hans vilja. Vi har inte tid. Det är en värld som väntar, värld som skriker, värld som blöder. Vi hör det vecka ut och vecka in, alla vittnesbörd, alla ni som jobbar med husnad. Det är en värld som blöder. Och vi springer här inne. Sitter i omklädningsrummet. Kanske du sitter i omklädningsrummet fortfarande. Kanske sitter du på läktaren. Jag vet inte. Jag vet inte var du är i livet. Kanske du behöver damma av det lite grann. Våra barn har gått bibelskolan nu 2 år. Och de har blivit avdamma. Man känner sig nästan liksom, du vet, avfällig ibland. De kommer hem mycket. Men då upplivas igen. Det är lätt att tappa det, men det går upp också. Nej, men nu har jag blivit lite sådär sofistikerad och jag har ju ett fint jobb nu. Och, ja, men det kan du ha. Det går jättebra. Men tappa inte det, den här första kärleken. Tredje perioden är slut. Jag vet inte vad Herren har pratat till dig om. Men matchen är inte riktigt avgjord, för det går till övertid. Det är en liten, liten bit kvar. Jag hade för 3 veckor sedan en liten upplevelse som jag kände att jag kan inte gå förbi den. Ett av våra barn skulle komma hem. Han var inte hemma. Jag är normalt inte orolig så. Men han kom inte hem på... Och jag vaknade på natten och... Fick en sån här, du vet, där i min son hemma, i vår son hemma liksom. Han kommit hem.
Och jag låg och tänkte på det här och du vet, man vaknar, det går liksom inte. Och då fick jag den här berättelsen om den försvunne sonen, den förlorade sonen. Och jag går upp på natten och jag måste titta ut genom fönstret. Jag får klättra upp i fönstret på köksbänken för att kunna titta ut. Om hans bil stod där. Men under tiden i sängen så kände jag att det kom. Ni kan spela lite kanske. Det är ju bra. Jag kände att Gud visar mig hans hjärta för de förlorade. I den händelsen använde han den bilden. Och jag började gråta i sängen. Och jag fick känna liksom Guds hjärta för varenda människa som han älskar. Hans hjärta går ut så. I Message Bibeln så står det så här att pojken drog iväg. Då tog han sitt förnuft till fångarna. Allting var kört för honom. Drängarna där hemma får 3 mål mat om dagen. Och här går jag och svälter. Nu går jag hem och säger till pappa. Pappa har gjort fel mot Gud och mot dig. Han tog sitt förnuft till fånga, står det i Message Bibeln. Det är lite intressant. Vi har ju fått ett förnuft. Jag är inte värd att kallas din son, men jag ber om att få bli din dräng. Så gick han hem. Och sen kommer det här. På långt håll fick hans pappa syn på honom. Och med hjärtat verkande av kärlek sprang han fram och kramade och kysste honom. Jag springer till köket. Jag ser inte om han är hemma. Och jag ser, och så ser jag hans bil. Den var där. Och då gråtet fortsatte. Men så är det ibland. Guds hjärta längtar efter dig. Du kanske är idag och du kanske är förlorad son, dotter. Du kanske har valt en annan väg. Men du har ändå kommit. Du kanske lyssnar, tittar. Och du sitter där och känner dig förlorad, icke värdefull. Men Guds hjärta går ut till dig. Och Gud vill att du ska vara, vi ska vara som den här pappan. Med verkande kärlek. Kan ni se det? Hans hjärta blöder. Därför är det så viktigt att vi hittar vår plats. Där vi tål en smäll. För det är det värt. Det lidandet är värt mycket. Eller? Så kanske du känner igen dig på något sätt i någon av de här perioderna idag. Eller bara tacksam till Herren att du får med hans lag. Jag tänkte avsluta nu. Vill man komma fram och bara umgås med Herren, så får man göra det. Ibland är det skönt att få göra det. Men jag vågar inte gå fram. Vad ska folk tänka? Vem bryr sig, ärligt talat? Vi kan inte bry oss om de där grejerna. Ge ditt hjärta. Det är vårt hem. Här ska vi inte vara rädda och blygas. Inte. Mellan varandra ska det vara frid. Var glädjeställda när de går fram. Underbart. Ja, tack för att jag fick tala. Jag är inte utkastad ännu och det är ju skönt. Stort tack. Stort tack Pelle för att du har delat liv och hjärta. Mycket betydelsefullt helt. Visst har vi fått någonting idag? Ja, amen. Tack Jesus.
Tack Jesus. Så jag tänker så, vi ska inte dra ut länge på gudstjänsten så, men om du vill stanna kvar en stund, om du vill komma och bara be och söka Herren en stund, så är du välkommen att göra det. Jag ska snart bara ge någon sista detalj så avsluta med välsignelsen. Men vi finns i några stycken, om du kommer fram för förbön, alternativt om du bara vill komma och stå inför Herren och samtala med honom en stund. Så låt oss ta bara pålysningarna först då. Det är bön ikväll klockan 19 och på tisdag klockan 19. Då är vi varmt välkommen i kapellet. Öppen kyrka har vi på onsdag under sommaren i kaféet klockan 18. Och det är alltså ett enklare bibelstudium på farsi och svenska. Och som sagt, bara påminna om att nästa söndag är det klockan 18 som gudstjänsten är på kvällen, och det är samtidigt då en kick-off inför Europakonferensen. Herre, vi tackar dig. Vi tackar dig för det du har talat till oss. Vi tackar dig att du för oss alla har en period 1, en period 2 och en period 3. Och så kan det finnas en övertid som du ger extra möjligheter. Och Herre, var vi än befinner oss i livet, så vill vi se till att den period vi befinner oss i, att våra hjärtan är vända till dig. Och att vi verkligen får vara sådana som spelar med laget för att vinna, för att se den segerpokal som du har i beredskap för ditt team. Vi tackar Herre. Tack att du bara lyfter och upplivar våra hjärtan i det som är din kärleks utlopp, nämligen att din kärlek ska verka i och genom oss, så att världen genom oss får se den sanne segraren, dig Jesus Kristus. I Jesu namn. Så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds faderns, sonens och den helige andes namn. Amen. Amen. Så vill du, kom gärna fram så kan vi be tillsammans med dig. Finns det fika där ute, du kan fortsätta umgås och lära känna dina lagkamrater.